Hej, idag vi ska göra en bråstås-video. Och vi ska köra några fyra matcher. Så, vi ska köra några fyra matcher. Okej, så vi börjar. Vi börjar nu. Det här är... Jag kör med min vän, så ni vet. Det här är min vän, mina krokodiler. Han heter Messi. Jävlar, vi ska börja. Jävlar, han är död. Jag dog. Jag hoppas att min vän inte dör. Nej. Vi slår dem. Vi hoppar. Nej, visst, vi kan inte hoppa. Ja, han dödade min vän. Så min vän tittar på mig. Jag väntar på min vän. Jag kanske byter skin. Jag ska byta min nu. Jag ska byta min nu här. Nu. Jag väntar lite till. Nu. Så lärna Chiles. Vi fixar det som vänder. Nej, vi ska fortsätta. Jalla, kom! Kom! Vi börjar där. Så spelar ni så här att man ska fighta. Du behöver inte slå. Alltså, du ska pressa. Jag hoppas att han dör inte. Jag vet inte att han ska dö. Nej. Fortsätt. Ja! Det är bara två. Det är bara en mot en. Spring iväg! Slå. Ja. Dö inte. Bara 5 sekunder, bara 5 sekunder. 5 sekunder bara. Ja. Kom. Nej, jag har inte köpt dem. 10 sekunder bara, Peter. Jag kommer döda dem. Döda dem. Jävlar, vi ska fortsätta. Den här gången måste vi vinna. Jag ska inte sluta den här videon tills vi vinner än. Jag tog eller Primo. Jag slutar slå.
Come. Devo fare tutto. Da. Passando la storia poi ci sopravviviamo. Ok, vi scacciare il nero. For pain and for glory. Ok, liberia. Come mi si rende a lui? So. Borto Sender, Borto Sender. Prima che viene la mia vita. Il primo, ischi. Bravo, come ho smaggino? Flora alti. Non mi dite stacco. Che figo. Ok, scoveriamoci. Nice headshot. Easy. Nee. Let's go. Yeah.
rápido. Guarda dove ho smesso. Ma cosa ti viene? Vedo. Io tu sto in fuori, mi sto venendo. Ora Envy, guardate. Che vi share again. Let's go get him. That's got Ron and me. Time for trouble. Ah, ventolite. Lost. Mi scavare io. Watch out, here I come. Ok, vai io. Mi ficco fra un po'. Costano bene le vite. Okay.
do momento. Estás a seguir vindo. Eu, 6-6. To the pavilion as well. Ok, le bocciette. Mi scavocciette. Oh, mi veni già salato, mi puoi stare molto bocca. Anche il crono da... Thank you.
duro. Ja, följer du mig en gång? Another day, another life saved. I'm sorry, I've been doing it. Okay, we've been. Vi ska köra en match med fotboll. Alltså, varför ens kan man döda när det är fotboll? Dödar man ens på riktigt om det är fotboll? Jag kommer stå målet. Hallå. Jävlar, vi fortsätter. Jag låter mina vänner få. Särskilt. Och ska boxa snabbt innan kommer jag mål. Jag förlorar! 4, 3, 2! Nej, jag vann. Va? Vad dansar han? Kanske. Vi kommer fortsätta.
Então foi assim a nota. Ok, a riedu. Es kā šādu un dārsu man apņīkumu sīk. Vēl riedu šādu. Neko man vietu. Iesu man ir atlanta sendu. Sendu. Okay. Давай варим. Вот. Ну, ты видел бороса я? Со сильным огнем обидел слю. Я видел бороса я. Хей, два, убесеку, не ставай мне.